I Tillverket Trä kollar vi på olika automationslösningar för att hustillverkarna ska få en möjlighet att få en flexiblare och bättre produktionsanläggning. Det här är extra viktigt för hustillverkare som jobbar med kundanpassade hus. Här handlar det om att vi vill ställa om produktionsanläggningen och få en mer flexibel produktion. Traditionellt sett så har husbyggnation varit ett manuellt arbete, men i och med att man har börjat modularisera produktionen av hus mer och mer så ökar möjligheten att kunna införa automatiserade lösningar. I framtiden tror jag att vi kommer se en mer och mer trend mot att människor och robotar arbetar sida vid sida. Vi tittar på moment som traditionellt har utförts manuellt och försöker titta på hur vi kan lösa detta genom till exempel användning av artificiell intelligens. Detta kan till exempel vara defektdetektering av hål. Vi kollar i projektet Tillverket Trä på hur människor och robotar kan samverka och även hur robotar kan samverka för att få en bra arbetsmiljö. Resultat från det här projektet kommer hustillverkarna till godo. Vi överför kontinuerligt information både som kompetensutveckling men även som teknikutveckling mot företagen. Den största vinsten är att vi får en effektivare husproduktion. Det får vi genom att vi effektiviserar maskinutnyttjandet och vi utnyttjar personalen på ett bättre sätt. Det leder också till att personalen får en bättre arbetsmiljö.